Om man tittar riktigt nära. På atomnivå. Då ser man inte var jag slutar och du börjar. Jag snackar med dig. Vad vill du då? Vad tror du jag vill sluta jävlas med mig? Fattar du hur jävla äcklig du är eller? Alla våra kompisar ser dig som jävla förrädare. Alltså, det går inte att ramba håll på som man gör på skolan. Nej, det är illa. Nu tycker vi så att vi går gemensamt och säger till honom att han ska sluta. Vi behöver inte slåss. Bara vi går dit och gemensamt så räcker det med att vi säger vad vi tycker. Men jag tycker inte du att dina kompisarna borde ställt upp? Varför sa John att ni var fega då? Han är inte lika kaxig längre va? Jag borde vi inte kontakta Johns föräldrar? Det finns ju riktlinjer kring det här, att det måste ske vid upprepade tillfällen och så måste det vara riktat mot en och samma person. Och så mycket har det ju inte varit tal om den här gången. Vad är det du vill då? Jag vill det som är omöjligt.